av våra mest älskade konstnärer och författare och han har ett intensivt kärleksförhållande med konsten skulle man kunna säga. Och vi har ju förstås ett intensivt kärleksförhållande med honom. Nu är han också ambassadör för HBTQ-evenemanget Eurogames. Välkommen hit Lars Lerin. Tack. Och god morgon och glad sommar och allting. Detsamma till er. Eurogames är ett otroligt stort evenemang som lockar tusentals idrottare och man tror att 250 000 besökare kommer hit till Stockholm i augusti. Hur hamnade du i den här rollen som ambassadör? Ja, du vet, det vet jag inte riktigt. Det var någon som ringde och frågade mig om jag kunde bli ambassadör. Du fick det på posten. Ungefär. För att jag är ju inte någon särskilt sportintresserad. Varken som utövande eller på, se på tv eller sådär. Men jag tänkte att det kan man ju inte säga nej till. Liksom, utan det är ju bara att tacka ja för att försöka bidra så gott jag kan. Då, genom att vad den jag är, kanske var öppen med min läggning och sådär. Det är väl det som är huvudsaken. Mer kan jag inte direkt göra, tycker jag. Men varför känner du det viktigt att ändå engagera dig i det här evenemanget? Ja, men du vet, som homosexuell så tycker jag väl, eller som människa överhuvudtaget, så är det väl viktigt att man får utrymme och visa vem man är och sådär. Och inte, och i idrottssammanhang så är det ju ofta kanske mycket machokultur och sådär. Och det är väl bra att folk får se olika sidor av... Ja, man måste ju få vara den man är. Är det så inom konsten också, tycker du, att det är svårt att få verkligen vara den man är? Nej, det vet jag inte direkt. Alltså, det tror jag väl inte. Alltså, där är det nog lättare. Så att det har jag ju väl aldrig haft något problem med. Tvärtom så hittar jag väl min väg i det. För där fanns det utrymme för sådana här udda typer liksom. Så där har vi nog inte så mycket med det där med genus och så där. Mm. Eurogames anordnas ju, om jag har förstått det rätt, bara ungefär 3 gånger per decennium. Och vad har ändå Eurogames betytt för HBTQ-personer? Ja, alltså snälla, du frågar inte mig. Men jag tänker som ambassadör kanske du har snappat upp någonting. Ja, nej men alltså, det borde ju inte behövas såna här gaygaler och Eurogames och så, utan alla människor ska ju ha samma rätt och lika värde och så att, men när nu världen ser ut som den gör så måste man ju ändå visa och för jag menar i vissa länder går ju utvecklingen bakåt så att det är ju ingenting som är självklart så det gäller ju att kämpa på tror jag ändå. De här tavlorna nu som du har ställt ut här på Sven Harris konstmuseum i Stockholm. Vad betyder de för dig och varför valde du just dem att ställa ut i samband med Eurogames? Ja, alltså, det är ju inga speciella uttänkta motiv så där, utan det är ju bara kärlekspar som vilka som helst fast det är bara det att det är män då som tycker om varann. Så, och jag har ju ingen direkt fantasi så där att kunna hitta på något så där vast speciellt så där, utan det är vardags eller ja, inget speciellt. Ungefär. Det funkar så. Ja. Jag måste fråga, för att jag läste här att den enda gången som du faktiskt har kysst en kvinna var efter att du delade en champagneflaska med Monica Zetterlund. Stämmer ja, det? Ja, jo, det var ju liksom lite speciellt det där att vi skulle ut på skogen där i Hagfors-trakten och då var vi ute i Systembolaget först och sen... Och då hamnade vi i ett dike uppe i skogen och då var väl Monica tyckte väl att det var väl lika bra att göra ett försök. Och jag sa ju till henne att jag är ju inte lagd åt det hållet sådär, men det spelar för ingen roll, sa Monica. Det kunde vi göra ändå, tyckte hon. Hon var lika nöjd ändå? Ja, det ungefär. hur var det då med Monica? Hur var? Ja, men det var ju så roligt allting med Monica, vet du. Så att man kunde gärna ge henne en kyss faktiskt. Hon var ju helt underbar alltså, så på alla sätt. Mm. Lars, förutom att du är en älskad akvarellmålare och författare så har vi även sett att du är en citatmaskin av rang. Så att vi har plockat fram några citat som vi tänkte ta avstamp i för att se då vart vi landar helt enkelt. Du har bland annat sagt, jag har alltid haft det lätt att göra det svårt för mig. Vad menar du med det? Ja, men att krångla till det, vet du, att livet ska ju inte behöva vara så jäkla krångligt egentligen. Men det var ju det att jag var så himla rädd för att jag skulle vara ensam och jag ville gärna träffa någon
efter att jag hade kommit ut som efter olika svårigheter i livet, och då började jag med internetdating, så att jag träffade en man i Indien, i Bangalore, och liksom inbillade mig att det var stor kärlek och så här, att det var förälskelse, och jag åkte dit och liksom det föll ju samman direkt, bara vi sågs på flygplatsen i terminalen där, så att, och då tänker jag liksom, det kunde ju varit lättare att träffa någon i Dingle eller i Mellerud eller så där. Hänger det här kvar då? Att du gör det svårt för dig? Nej, jag är nog lite mer medveten om det där nu, att livet är nog svårt som det är ändå. En behöver inte krångla till det mer än nödvändigt. Mm. Du har ju också sagt att jag skulle vilja vara som någon i Paradise Hotel. Väldigt intressant. Nej, det var väl just det där med att de har så lätt för att vara fysiska, vet du, så här. Jag har alltid känt mig så himla blyg och obekväm med min kropp och så där. Och det skulle vara skönt att bara kunna flytta fram och så där och vara nöjd med sig själv fullt ut. Känner du fortfarande att du har det problemet, om man kan kalla det för det? Ja, det har jag faktiskt. Det har ju blivit bättre, va? Eftersom jag nu är gift och så där, att det är någon som tycker om mig tydligen. Men jag har svårt för det där, och jag är osäker på det där, vem jag är egentligen, det med könstillhörighet och så här. Men jag tycker att jag har det bra ändå som jag har det nu, och jag kommer inte att hitta på någonting annat än... Så du kommer inte söka till Paradise Hotel med andra? Nej, det kommer jag inte att göra. Ja, det är fint. Men på tal om det här med att hitta sig själv och så har jag också sagt att när jag var yngre, jag var som yngre mycket skamsen överhuvudtaget och fick inte vara den jag var. När jag nu är vuxen är jag nästan åt andra hållet. Det hör väl ihop det där med skammen, vet du, och det retar ju mig lite grann, så är att man lever en gång, och då är det ju liksom jäkla tråkigt att vara bunden utav den där skamkänslan och så den försöker jag ju motarbeta så gott jag kan. Så det gäller det och... Vad är det för skam? Ja, men det är väl uppfostran, vet du, där i uppväxt i en bruksort som ganska annorlunda och inte var lika pojkaktig som de andra fotbollspojkarna där. Och då blir det lite svårt och när man är udda och har en mamma som är väldigt observant på det där, att rädd för att den ska bli olycklig för att man blir homosexuell till exempel. För på den tiden var det ofta så att det där med, alltså, om man lekte med flickor så kunde man bli homosexuell. Det stod så mycket konstigt i tidningar förr i tiden. Mm. Det gör det väl nu också i och för sig. Så att, Tror att det fortfarande är lika svårt för de som växer upp i sådana miljöer att kunna komma ut och kunna stå för sin läggning? Ja, det kan det. Alltså, det är ju lättare nu än vad det var då, men det är klart, alltså, det är ju inte, vi är ju inte framme än, utan det är ju ändå motstånd och ja, fördomar och sådär som lever kvar och så är det, och misstänksamhet mot sånt som är annorlunda. Men när man ser på dig, så många ser ju då hyllad, älskad, framgångsrik, och sen så berättar du om den här skammen. Hur hänger de ihop? Ja, men du vet, framgång och så är det i yrket, det hör liksom inte riktigt ihop med det. Man kan ju vara tacksam för det, att det går bra att sova. Men genom att prestera saker så blir man ju inte självförverkligad. Jag vet inte vad jag ska säga. Men vet, det är två olika saker på något sätt. Ja, du skiljer på yrkespersonen och ditt egna. Ja, jag kan ju ha ett väldigt självförtroende när det gäller det jag gör och så där i vissa lägen, men som människa känner jag mig ganska liten, vet du. Du har ju också sagt det här, att hade jag inte haft ett arbete hade jag inte levt idag. Nej, alltså, det låter ju tungt. Ja, det är ju svårt att säga så det. Men det är klart, jag är ju, mitt yrke betyder ju jättemycket för mig. Jag vet inte vad jag skulle vara utan det. Men har det inneburit en flykt ifrån den här skamkänslan, eller det som du upplevde? Ja, det blev liksom en kompensation där, vet du, att jag tyckte att jag var duktig och så där, och fick liksom existensberättigande genom att jag var duktig i skolan och
rita fåglar och så där. Som, ja. Så det är klart. Så det, då kände jag mig lite duktigare, vet du, eller bättre på något sätt. Mm. Vad säger du? Ska vi titta på smultronstället? Det tycker jag. Ja. Vi ber ju alla våra sommargäster att någonstans i Sverige placera ut sig själv där de hittar ett litet extra kärt smultronställe. Och jag ser att du har dig själv liggandes här på bordet. Så att du kan väl... Du förstår att jag har aldrig varit i det här smultronstället egentligen. Nähä, vad är det för ställe? Ja, det heter Höga Kusten, Nordingrå. Har du varit där? Nej, jag har inte varit. Jag har varit i utkanten där, för att, men jag har sett så mycket fina bilder därifrån. Ja. Jag ska väl ligga någonstans här, tror jag. Ja, jag ser tyvärr inte kartan, men sikta mot någonstans upp igen där. Ja. Och varför har du valt just det stället? Nej, det är just därför att jag har sett så mycket fin konst därifrån. Och Helmer Oslund och Johan Lundgren och många som har målat de där fantastiska skogsklädda bergen som störter ner i vattnet där i fjorden. Så dit skulle jag vilja liksom åka och undersöka mer. Det är väldigt fint. Jag åker förbi där varje sommar nu, jaha, de senaste åren. Men kommer du komma dit i sommar då? Nej, det blir nog inte i sommar faktiskt. Nej. Men jag har det på framtid. Någonting ska man ju spara också. Men du har inte varit där, men om vi pratar om ditt bästa sommarminne annars, vad skulle det vara? Ja, jag har ju det här, mamma kommer från Bohuslän och mina förfäder och sådär. Och jag gick och läste för prästen i Fjällbacka en sommar. Och då bodde jag hos en mormors dubbelkusin i Hamburgsund på Hökebacken. Och tog hennes cykel och cyklade in till Fjällbacka då, en mil morgon och eftermiddag. Så det var sommar liksom, max, vet du, underbart. Ja. Och att det minnet fortfarande hänger kvar som det bästa. Ja, jag tyckte det var så gudomligt, vet du, det där med. Och det aldrig regnade och man såg de här åkrarna mogna från vecka till vecka och så där. Ja, vad härligt. Ja. Tack snälla Lars för att du kom hit. Ha en fantastisk sommar. Och sen får vi se dig i höst också när du kommer med din nya bok. Ja. Tack för det.